Hej! Välkommen till kanalen Var redo! När jag varit ute på en fjällvandring så brukar jag göra en sån här video där jag går igenom min utrustning. Och dels är det för att visa vad jag hade med mig, men för min egen del så vill jag också utvärdera vad var det för någonting jag hade användning för och vad hade jag kunnat lämna hemma. Och det här året, i mitten på juli år 2021, så blev det annorlunda kan jag säga. Därför att under ett halvårs tid ungefär så hade jag planerat att gå Padjelantaleden som då är väster om Sarek mot norska gränsen. Men dagarna innan så såg jag att det skulle bli dåligt väder uppe och det skulle bli rätt mycket regn och att temperaturen skulle vara någonstans mellan 13 och 15 på dagarna och neråt 6, 7, 8 på nätterna. Så att jag anpassade min utrustning efter det i sista stund. På vägen upp till Gällivare så såg jag att vädret skulle bli ännu sämre. Det utlovades regn varje dag och nattetid. Och det skulle bli plus 2 grader minst 2 nätter. Och då hade jag ju packat ner en sovsäck som inte riktigt klarade de temperaturerna. Så att jag vände om faktiskt när jag kom till Gällivare. Och tog mig till Höga Kusten istället. Jag gick Höga Kustenleden med den här utrustningen. Och på Höga Kustenleden där var det ju varmt och torrt. Inte kallt och blött det som jag hade packat för. Så det blev lite annorlunda. Dessutom så hade jag ju tänkt att gå under 10 dagar hade jag planerat och här blev det betydligt kortare tid så att jag hade en onödigt tung ryggsäck helt enkelt. Men med det sagt så tänkte jag ändå visa vad jag hade med mig för någonting och vad jag hade nytta av. Och så tänkte jag också visa hur jag skulle ha packat om jag hade vetat på förhand att det var Höga Kustenleden jag skulle gå. Vi kan ju börja med att titta på vad jag hade på mig. Och jag hade på mig de här kängorna. Echo Professional 2 heter de. Och de här är jag jättenöjd med. Jag har två par som jag varvar mellan. Och jag har aldrig fått ett skavsår i de här kängorna. Och jag har haft de här kängorna i flera år. Det är 5-6-7 år. Alltså 5-6-7 år. De passar mina fötter jättebra. Och de här är på mig. Jag hade på mig vandrarsockor, ett par kalsonger i bambu, bra material. Så hade jag på mig en sån här t-shirt i syntet. Det är också praktiskt och det funkade bra. Och sen hade jag de här ganska tjocka haglövsbyxorna. Fördelen med de här byxorna det är att de är helt syntet och blir de blöta så torkar de snabbare än de andra. Plus att de är lite varmare. Så byxorna är det jag hade bytt ut om jag hade vetat att jag skulle gå Höga Kustenleden till ett par tunnare. Och kanske ett par sån här med zip-off som man kan göra om till shorts. Men det var rätt mycket att gå i skog. Och då föredrar jag att ha långbyxor för att inte få så mycket fästingar på benen helt enkelt. Sen hade jag också det här ganska tunga och tjocka läderbältet. Det hade jag på mig första dagen, sen stoppade jag ner det i ryggsäcken. Så det hade jag faktiskt kunnat lämna hemma helt och hållet. Sådär, vi kan ju titta på de tre stora som då är bärsystem och tält och sovsäck. Ryggsäcken som jag använde var den här, en Seek Outside Divide 4500. Och den här ryggsäcken använde jag även förra året när jag gick Jämtlandstriangeln. Och den väger 1756 gram. Gör den. Och sen använde jag den här sovsäcken. Det är en Carinthia Troppen. Och den går ner till
plus 5 grader komforttemperatur. Och jag hade från början packat ner en dunsovsäck, en X-pad som går ner till plus 1. Men eftersom det skulle vara så mycket regn i Padjelanta så bytte jag till en syntetsäck. Och när jag kom till Padjelanta så visade det sig att det blev så mycket kallare också vissa nätter, ner till plus 2. Det hade gått bra med dunsovsäcken, men det hade blivit väldigt kallt med den här. Och hade den dessutom varit fuktig eller blöt, den här, vilket inte är omöjligt när man har varit ute och gått en vecka i ständigt regn, så hade det inte varit roligt. Och det hade inte varit skoj med dunsovsäcken heller, för den hade ju tappat i sin isoleringsförmåga betydligt tidigare. Men jag använde den i alla fall. Och som liggunderlag så var det en sån här X-Ped Synmat HLM. Och tält är då Seek Outside Silvertip. Och i tältet så hade jag då tänkt att ha den här som jag sytt själv. Det är ett myggnät med ett vattentätt underlag som är gjort av Tyvek. Och eftersom det då förväntades regna så mycket så vill jag ha ett alternativ till tältet. Eller någonting att kunna förstärka tältet med. Så att jag tog med den här Six Moon Designs Gatewood Cape. Och det är ett det är en poncho och man kan göra den till ett litet tält. Och den här var egentligen tänkt att ha som ett extra regnplagg, men jag använder den faktiskt under min vandring nu då, mest som ett tält. Den väger 300 gram. Och en annan grej som jag kompletterade med, det var ju det här ryggsäcksöverdraget som jag använde på natten framförallt när jag la ryggsäcken utanför mitt myggnät och när jag låg under Gatewood Cape. Så utifall att det skulle komma lite regn, vilket det gjorde också, så skyddade den ryggsäcken. Och de här tre stora väger då alltså ungefär 6 kilo, 6007 gram totalt sett. Och innan jag gjorde de här tilläggen med myggnät, bytte sovsäck och så vidare, så vägde det 4,5 kilo. Så det blev alltså 1,5 kilo tyngre beroende på att det blev så beräknat, att jag räknade med att det skulle bli så dåligt väder. Ja, just det. Jag glömde ju visa sittunderlaget och sol- och snöskyddet som jag också hade med mig i ryggsäcken. Och hade jag packat för Höga kustenleden, då hade jag bytt ut sovsäcken då mot dunsovsäcken och lämnat tältet hemma. Så hade jag sparat ett par kilo där. Då kan vi titta på kökspåsen som jag kallar den. Och det är en nylonpåse och den är inte vattentät. Och det är för att här kanske det är ett fuktigt kokkärl i och liknande. Och därför så vill jag att det ska vara lite luftigt. Utan den här påsen är bara till för att samla sakerna helt enkelt. Och det här brukar vara den påsen som tar störst plats och den ligger högt upp i min packning. Det är för att den här använder jag ju åtminstone 3 gånger om dagen. Så det här är det som jag hade då i kökspåsen. Det som tillkom faktiskt, det var några stycken såna här vattenflaskor. Därför att det jag hade med mig från början när jag skulle gå i Padjelanta, det var en sån här katadynfilter som rymmer 1 liter plus en tom 1-litersflaska. Och det är egentligen allt man behöver, om än så mycket, när man går i fjällen när det gäller att samla vatten. Kåsan är bra. Det är den man använder för att dricka när man kommer till en bäck. Och sen när man går igenom ett parti där det är dåligt med vatten, då kan man ha en vattenflaska. Antingen eller, beroende på om man vill filtrera eller inte då. Så brukar det räcka. Men eftersom den här bara väger 29 gram så tycker jag att det är bra att ha lite extra kapacitet att kunna ta med sig vatten.
För jag visste att jag skulle gå igenom ett parti i Padjelanta där det var lite dåligt med vatten. Så att det här är då Jetboil Stash med ett sånt här clip-on vindskydd från Optimus. Det jag la till med tanke på vädret, det var en liten gasolbehållare, en 100-grammare, förutom den här 230. Jag räknar med att 230 skulle räcka precis. Men eftersom det visade sig att det skulle bli ganska kallt och dessutom regnigt, så räknade jag med att det kanske går åt lite mer gas. Och är det kallt och blött så vill man ha möjlighet att kunna dricka varmt och äta varmt helt enkelt. Så att jag tog med en öppnad sån här gasolbehållare. Och det var 170 gram vägde den när jag åkte då. Sen under själva turen på Höga kusten, då använde jag bara den. Och den räckte, och det finns fortfarande gas kvar i den här. Och jag gjorde slut med 40 gram gas, om jag minns rätt faktiskt. Det var inte alls mycket. Men där var det också varmt. Så att det gick inte åt så mycket gasol. Och här i så har jag en sån här piezo-tändare. Det är brännaren. Det är stödet. Och ja, det är allt. Och en sån här titansked, lång titansked från Optimus, den väger 20 gram. Den här eldriskniven använde jag inte. Den kunde jag lämnat hemma. Och den här använde jag inte heller. Och den väger ju 381 gram. Den här med gasol i full. Så det var ju också onödigt att ta med. Men jag hade behövt den i Padjelanta, kan jag säga. Om jag visste att jag skulle gå i Höga kusten så hade jag lämnat dem. Och sen hade jag använt de här grejerna då. Så på vägen upp så köpte jag ju de här två vattenflaskorna plus två stycken halvliters till. Så att jag hade ju extra 2,1 liter att kunna ta med av vatten, och det behövdes. Åtminstone 3 liter skulle jag vilja ha kapacitet om jag ska gå Höga kusten leden när det är så varmt som det var då när jag gick. Och det var väldigt torrt. Men jag hade alltså 4,1 liters vattenkapacitet, och det nyttjade jag ibland. Och då blev det ju tyngre också i ryggsäcken. Men det som jag hade med mig när jag åkte upp, det var i alla fall, det här är kökspåsen, och det var 1,4 kilo. Och sen så kompletterade jag med ytterligare 4 stycken vattenflaskor. Det här är matpåsarna som jag hade med mig för att gå Padjelanta. Och det var 6,1 kilo väger det totalt sett. Jag kan lägga upp en bild här, visar, ja, här ser du ju vad jag hade med mig för någonting i de här påsarna. Men det var alltså 9 luncher och 10 middagar och 10 frukost och 10 snacks, en plastpåse, har som soppåse en extra, och ja, det vägde 6,1 kilo. Men sen när jag visste att det skulle bli sämre väder i Padjelanta, då kompletterade jag faktiskt med 3 stycken müsli och mjölk, min egen variant, så att jag hade någonting extra att äta. Och lite extra snacks. Så det blev 6,5 kilo, eller 6,4 kilo blev det väl. 6,4 kilo totalt sett. Och då fördelade jag ut det på 3 likadana påsar, så att det är samma innehåll då i de här. Om jag minns rätt så är det 7 huvudmål och 3 frukost, och sen är det ett antal snacks och kaffe i respektive, och en sån där müsli med mjölk per påse.
Så två påsar packade jag i botten på ryggsäcken. Längst ner. Och en påse hade jag på utsidan av ryggsäcken. Därför att den fick inte plats i ryggsäcken helt enkelt. Och under Höga kustenleden så åt inte jag upp allting. Och jag använde bara en påse. Så här, det blev till exempel en frukost och ett huvudmål. Två huvudmål. Så det här är ju för en dag som blev över. Ja, då var det. Jag åt ju ut med vägen. Och det finns ju möjlighet att komplettera ut med vägen på Höga kustenleden. Så att man behöver inte ha mat för hela turen om man ska gå Höga kusten. Utan det går att stanna till och det går att komplettera. Men det kan ju vara bra att ha lite grann i alla fall. Men jag hade ju alldeles för mycket. Men jag hade ju inte tänkt att gå där heller. Om jag hade vetat att det var Höga kustenleden jag skulle gå. Då hade jag tagit med mig motsvarande en sån här påse kanske. Som då vägt ungefär 2 kilo. Så, då ska vi se. Första förband hade jag det här kittet med mig. Och det väger 476 gram. Och det är ungefär samma sak som jag brukar ha med ett tillägg. Jag brukar ha med en stödstrumpa för knä. På tåget hade jag hört att man behövde ha munskydd. Så det hade jag tagit med. Och det visade sig att det behövde man inte. Så att det blev kvar då. Och här är lite sån här vävtejp man kan ha. Och här är en Victorinox Classic. Den använde jag faktiskt. Och jag använde saxen för lite pedikyr. Jag hittade en fästing också på foten. Men, och på den här så finns det då en liten pincett som är bra för sånt att ta bort fästingar. Men jag använde inte den. Jag tog kniven och skrapade bort den bara. Och sen finns det lite solskydd, paracetamol, det finns ett tryckförband, lite elastisk binda, 2 stycken, handdesinfektion. På den här sidan så finns det ett gäng plåster. Och det finns även desinfektionssavett, alltså våtservett. Det finns, här är också en liten reservkompass med termometer. Mera desinfektion, Compeed-plåster som jag aldrig använt. Det finns också en steril kompress, lite större variant. Och mera Compeed-plåster där. Linser för ögonen faktiskt och några Ipren i botten. Och jag behövde inte använda någonting faktiskt i den här förutom kniven eller saxen på kniven. Så det var ju bra. Jag gjorde en praktvurpa sista dagen. Och det kunde ha gått illa. Det var väldigt nära faktiskt. Och då hade jag säkert haft användning för smärtstillande i den här och kanske bandage och lite sånt där. Och kanske plåster kunde också haft användning för. Eventuellt så hade jag kunnat behövt spjäla och liknande. Det här är ju mest för att ta hand om fötterna och lite sånt där och ha lite värk. Men jag bedömer att jag hade kanske klarat mig. Om det inte har gått riktigt tokigt då. Men det här är väl en sån här sak som jag inte vill lämna hemma egentligen. Även om jag inte använder den. Jag tycker det är skönt att ha den med. Och jag är jätteglad när jag slipper använda den. Sen har vi då hygienpåsen. Och här i så har jag lite myggmotmedel. Det är djungelolja och bäckolja. Och jag använde roll-onen lite grann.
Så jag hade ju väl tilltaget där då med det. Och sen så har vi tandborste och tandkräm, det använde jag. En mygghatt använde jag inte. Handkrämen använde jag inte faktiskt. Handduk använde jag. Reservglasögon behövde jag inte använda. Toapapper använde jag faktiskt. Och det var allt. Så de här sakerna använde jag. Man kan väl säga det att om man ska gå Höga kusten så handduk är jättebra med. Man kan med fördel ha en större handduk för det är så mycket vatten där och trevliga badställen. Så att absolut en större handduk. Och tvål har jag här också och det använder jag. Jag skulle nog haft med handkrämen för den är bra att ha. Och nu behövde inte jag mygghatten, det var ganska torrt och varmt så att det var inte så mycket mygg, men det kan också vara bra att ha. Och reservglasögon kanske. Som sagt, när jag gjorde min praktvurpa så flög glasögon av. Så att de kunde mycket väl ha gått sönder. Och det var bra att ha reservglasögon. Så kroppsvårdspåsen här, den väger 836 gram. Och hade jag plockat ur några saker så hade man väl kanske kommit ner till 500 gram ungefär. Och vi kommer till klädpåsar. Och här har jag två stycken. Dels den här som är bara regnkläder. Och det har jag i en separat påse för att kunna stoppa den i en ytterficka på ryggsäcken. Så håller jag ihop de här regnplaggen i en påse. Och den här väger 488 gram. Och det är Haglöfs lim, regnbyxa och regnjacka i den. Och det här är övriga kläder. Och innan jag gjorde mina sista minuten ändringar så vägde den här 1854 gram. Och jag lade till några saker. Och då vägde den 2231 gram istället. Alltså 2,2 kilo väger den här. Så dels själva påsen. Eftersom jag var beredd på att det skulle bli väldigt blött och jag skulle gå väldigt långt så tog jag med ett par extra innersulor till kängorna. De fick jag givetvis inte användning för. Jag hade också med mig ett par tunna vattentäta vantar. Och de här ger väldigt lite värme. Men de skyddar mot mygg. Och de väger inte mycket. Så att de fick jag inte användning för. Solhatten hade jag kunnat använt. Men jag gick ganska mycket i skog. Och sådär så att jag tyckte inte det behövdes. Och jag var för lat för att ta fram den. Men den använde jag inte. Men jag kunde ha använt den. Men och sen hade jag med badskor. Väldigt tunna och lätta. De använde jag faktiskt. Och det var när jag hade tagit av mig kängorna och inte vandrade. Och runt kampen så att säga. Och gick runt med. De är väldigt tunna. De hade jag tänkt att vada med om jag skulle behöva vada. Så de använde jag faktiskt. Och så hade jag packat ner två extra kalsonger av bambu. Och de använde jag. Och jag hade från början packat ner två extra sockor. Men när det skulle bli dåligt väder så använde jag, så packade jag ner tre extra sockor. Och jag använde två utav dem. Så jag varvade mellan tre stycken par socker. Och det räckte utmärkt. Och här är en varm tröja. Av ull. Den använde jag faktiskt.
Och så hade jag från början packat ner en sån här fältskjorta 90. Och jag packade ner en extra när jag visste att det skulle vara så regnigt. Och jag använde bara en av dem. Och sen hade jag packat ner en sån här mössa som man kan ha på sig när, det är, när man ligger och sover. Och den behövde jag inte använda. Och här är ett par syntetiska underställsbyxor. De använde jag inte. Och sen här är en kortärmad blå t-shirt i bambu. Den använde jag faktiskt sista dagen på vägen hem. Hade jag bara tagit med de här som jag använde, då hade det vägt 1,4 kilo. Så då hade det blivit lättare. Om vi då tittar lite grann på navigation och kommunikation och liknande. Så jag hade med mig fjällkarta givetvis på Adjelantaleden. Jag hade med mig kompass. Och sen hade jag med mig en sån här liten monokikare som jag brukar ha med. För den underlättar när man ska titta vad som, hur det ser ut och långt bort och sådär när man är på väg någonstans. Den hade jag inte användning för på Högkustenleden därför att det är inte så ofta man ser så långt att man har så lång avstånd man behöver titta på. Visst, man kan använda den för att titta på utsikten, men jag behövde inte den. Jag använde faktiskt inte kompassen heller för det var väl utmärkt och man ser inte så långt. Och det räckte för mig att titta på solen helt enkelt, var den stod och ifrån till tidpunkten på dagen. Och kartan där hade jag givetvis inte användning för heller. Jag köpte däremot det här häftet, Höga Kustenleden, vandringsguide. Och den innehåller kartor över de här olika etapperna. Och den var bra, eller den är bra. Dels så visar den vart det finns vatten. Och det finns vatten på fler ställen än det som den här kartan visar. Och de jag har hittat, de har jag pratat om i videoavsnitten tidigare. Och sen så ser man också en höjdkurva här för hur etappen ser ut och hur högt man behöver gå och när ungefär på etappen. Så det, och sen är det lite beskrivet om etappen, så det är en jättetrevlig guide. Jag tror jag betalade 149 kronor för den här. Och då kan man ju tycka att det är lite i överkant. Men med tanke på informationen som finns i så tycker jag faktiskt att det var värt det. Jag skulle inte vilja att vara utan den. Jag tog också ett par såna här broschyrer ut med väget och Skuleberget och Skuleskogen. Och det är bra när man är runt de här turistmålen så att säga. Och jag ger mig aldrig ut utan kompass och karta. Så är det bara. Så jag hade, även om jag inte använde kompass den här gången, så går jag inte ut utan det. Och sen hade jag mobiltelefonen med mig också. Och sen har jag mitt reparationskit. Det blev lite större än normalt. Och det är för att jag hade ju väntat mig att jag skulle vara ute 10 dagar. Under ganska hårda förhållanden. Alltså att det skulle vara regnigt. Men jag hade inte räknat med att det skulle bli så eländigt som det var då. Men vi kan titta på vad jag har här i. En zippåse för allting. Här är lite anteckningsmaterial. Det hör inte riktigt till det här övriga som är då reparation. Men det ligger i den där påsen. Och här var en av grejerna som jag lade till i sista minuten. Det var ett tändstål. Och lite törved, alltså kärved. För ska man göra upp eld med tändstålet så är det bra att ha något som är torrt och som är antänds lätt. Tändmedel och tändmaterial helt enkelt. Och här är packremmar som satt på ryggsäcken när jag gick hemifrån. Och det var ju då för att spänna fast maten på utsidan av ryggsäcken. Och när maten fick plats i ryggsäcken så tog jag bort de här remmarna istället för att de skulle hänga och slänga.
Så de har jag använt. De här grejerna har jag inte använt, vilket jag sa. Här är det som jag har använt. Snörning använde jag faktiskt alltihopa. Och det är lite sån här bankline som det heter på engelska. Och sen en annan enklare klätterlina av något slag. Den använde jag också. Och här är då vax eller fett till skorna. Det fick jag inte användning för. Men hade det varit regn i 10 dagar på rakan så hade det här gått åt, kan jag säga. För att det är bra att kunna fetta in skorna då. Och här är då reparationssats för liggunderlaget som är uppblåsbart. Det är bra att ha med. Därför att ett punkterat uppblåsbart liggunderlag, det blir man inte glad av. Och i synnerhet om det är neråt mellan 2 och 5 grader på nätterna. Att ligga hårt och kallt, det är inte kul. Och här är lite lagmaterial, läder helt enkelt. Och det är ju för att ibland så kan man behöva ha ett material om man ska sy fast, laga någonting som är typ på ryggsäcken och liknande. En reva eller någonting. Då kan man behöva någonting hårt och liksom sy igenom. Och här är lite extra spännen till ryggsäcken. Det har jag inte behövt använda hittills, tack och lov. Penna. Och sen en liten gaständare. Och sen en liten lagningsask här. Jag tror jag har gått igenom den förut. Men det är en liten lagningslapp till tältduk. Lite silvertejp. Lite mer snörning. Och knappar. Sytråd, synål och grövre variant. Och spänne. Nu åskar det. Kan jag säga. Nu kommer det regn också. Leatherman Signal. Den här väger 248 gram. Jag funderade ganska länge på om jag skulle ta med den här eller inte. För att alltså, ett kvarts kilo, det är ganska mycket att bära på extra. Om man är noga med vad man stoppar ner. Men den här räddade faktiskt min tillvaro i vintras när trugan på skidstaven gick av. Så den hade förtjänat en plats i min packning, tyckte jag. Därför fick den följa med. Och jag är väldigt glad för det. Därför att sista dagen så när jag skulle gå ner för ett berg i Skuleskogen så var det brant. Riktigt brant. Inte riktigt 45 grader men nära på. Och jag tappade fotfästet. Och hade ju då den här över 20 kilo tunga ryggsäcken på mig. Jag föll rakt ner. En riktig faceplant kan man ju säga. Så att jag landade helt enkelt på huvudet i nedförsbacke. Och ryggsäcken, den bara flög över huvudet på mig. Och vad som hände, det var att det här avbärarbältet, det sitter ju fastskruvat här i ramen. Det lossnade på båda sidorna här. Och axelremmarna sitter fast i avbärarbältet på den här konstruktionen. Så när vikten ändrades, när den skiftades ifrån att vara neråt på den här remmen till helt plötsligt vara uppåt, det var då som öljetterna helt enkelt bara lossnade ifrån den här remmen och bara så stack ryggsäcken iväg. Och jag kunde laga det på det här sättet genom att använda skruvmejseln och tången och skruva upp de här skruvarna och använda ett par andra öljetter helt enkelt. Och sen så kunde jag ta mig ut och hemåt för egen maskin efter det. Och visst, jag hade kunnat laga det på annat sätt. Jag hade kunnat knyta ihop eller binda ihop det här med snörning till exempel. Men det hade inte blivit riktigt lika bra. Så att jag är glad att jag hade med
den här Leatherman Signal faktiskt. Den kom till användning. Jättebra. Den kommer att få följa med i fortsättningen också. Möjligen skulle man kunna tänka sig ett lite lättare multiverktyg. Som inte väger ett kvart kilo. Men de här sakerna använder jag och det här använder jag inte. Men lagningsmaterial är, och verktyg, det är till viss del att ha med sig någonting. Det är faktiskt bra att ha. Det har jag lärt mig. Och till sist då så har vi teknikpåsen. Som väger 1697 gram. Och det är den här solcellspanelen som jag faktiskt använder varje dag. Och den här har ju ett inbyggt batteri då på 11,1 watttimmar. Eller 3000 mAh. Och så den här knöt jag utanpå ryggsäcken så den fick ladda det här batteriet. Och sen använde jag den för att ladda telefonen mest. Men jag laddade också ett GoPro-batteri. Och jag har med nästan allting här. En GoPro-kamera saknas. Och den har jag fått utbytt ifrån GoPro. Därför att den överlevde inte det här fallet när jag ramlade ner för den här stigen, ner för berget. Men den satt ju då på en sån här liten lite benstöd, så här, en tripod med använt. Den här funkar också bra om man ska filma sig själv och hålla i så här, så sitter kameran där. Och den här USB-laddaren använder jag på tåget upp och på tåget ner. Och här är laddare till den. Och kablage och kabel till mobilen, det använder jag. Här är med ganska mycket batterier. Jag använder inte alla dem. Jag använder 4 batterier, använder jag. Och varav ett som jag laddar upp. Också när ifrån den här. En liten visselpipa har jag med där i också. Och en liten sån här fiberduk är bra att kunna putsa linsen med. Och sen hade jag då, just det, hade med den här ljudinspelaren också. Som jag inte använde så mycket i faktiskt. Jag borde ha använt den mer. Men till den så hade jag extra batterier. Och sen hade jag också med en sån här putsvätska som man kan ha både till glasögon och linser. De behövde inte använda och jag behövde inte använda alla de här batterierna. Men i övrigt så putsduken använde jag. Och visselpipan använde jag inte. Så de här sakerna använde jag. Plus en kamera, GoPro-kamera. Och så filmade jag också med mobilen en hel del. Men jag hade också med en extra kamera, en GoPro 7 och en GoPro 8 var den som jag filmade med som gick sönder. Det var all utrustning som jag hade med. Ryggsäcken som jag hade packat då för Padjelanta-leden, den vägde i slutändan 20,6 kilo när jag hade lagt till lite saker. Och med vatten så vägde den mellan 21,6 och 24,7 kilo. Så att det var ganska tungt faktiskt. Onödigt tungt. Och om jag hade packat om ryggsäcken för att gå just Höga kustenleden så hade den med den här utrustningen förutom sovsäcken. Men jag hade valt dunsäcken då istället. Då skulle den ha vägt 10,6 kilo i basvikt och med 2,2 kilo mat och bränsle. Så då hade vikten varit 12,8 kilo utan vatten och mellan 13,8 och 15,8 kilo med vatten. Så jag hade 9 kilos onödig vikt i ryggsäcken den här gången. Om du gillar den här videon, ge en tumme upp. Skriv jättegärna en kommentar här nedanför. Och prenumerera jättegärna på kanalen, det kommer mycket mer. Ha det bra, hej!